Den svartvita flugsnapparen förekommer i hela Sverige, i löv- och barrskog hela vägen upp till och med fjällbjörksregionen. Och österut fortsätter utbredningen så långt som till Uralbergen. Det finns fortfarande en del frågetecken kring den svartvita flugsnapparens vinterkvarter, som sannolikt ligger inom skogsområdena söder om Sahara, alltså i tropiska Afrikas norra delar. Höstflyttningen går mot sydväst via Spanien i augusti till september och de återvänder i slutet av april och början av maj. Vid Rottenby har ungefär 11 000 svartvita flugsnappare ringmärkts. Det finns gott om återfynd ner till Iberiska halvön och Marocko, men hittills har ingen hittats söder om Sahara. Så här står jag nu med två stycken svartvita flugsnappare. Och vi har då en fin svartvit hane helt enkelt här närmast. Och en mer bruntecknad hona här uppe. Väldigt pedagogiskt och fint. Och båda är kläckta i fjol. De är alltså 2-0-fåglar.